Hej, jag heter Olof. Idag är vi inne i Thomas i hans hytt igen. Jag tyckte det var så trevligt här igen faktiskt. Så att jag sa till Thomas, nu är det party! Thomas, jag ska visa dig någonting idag. Vet du vad jag ska visa dig för någonting? Nej, det vet jag faktiskt inte. Ett par strumpor! Först den var min morfar faktiskt. Ja. Men så, när jag fick den så sa jag, morfar, de är ju bögblå. Morfar. Alltså, du får ju fatta någonting. Men morfar, jävla pucko. Thomas, har jag en fråga till dig? Ja. Detta är en seriös fråga nu. Nu blir det lite så här mailbonding, förstår du? Får jag pilla dig i örat? Nej, det får du nog inte göra. Men Thomas, det är så lurvigt. Jag vill pilla dig i örat. Det är jättelurvigt. Men lite. Ja, okej, lite då. Nej, det är lurvigt. Nej. Thomas har ut djur i örat! Det är väl inte jävla... Vänka jag. Fy fan! Usch!